Så då tänkte jag bara börja med egentligen Therese dragning kring rusarbetet och verkligen understryka det hon avslutade med. Och det är att vi hoppas verkligen att fler av er funderar och tänker på olika frågor och vill vara med och anordna seminarier i egen regi. Tillsammans kanske med grannkommuner eller tillsammans med andra aktörer. Men att vi verkligen får upp ett stort intresse, för det är ju vår förhoppning nu. Att vi ska se att fler frågor lyfts fram och att fler perspektiv lyfts fram. Så jag vill verkligen understryka att ni är varmt välkomna här med idéer och inspel. Sen tänkte jag gå vidare lite, och nu blir det lite fel ordning för mig. För jag hade tänkt kommentera lite kring det vi ska höra om danskarna. Och vi kanske ska lyssna på det först. Men jag kan lyfta en fråga som pågår en diskussion kring, och det är diskussionen vad gäller Öresundskommittén och Öresundskommitténs sammansättning. Vi har inte riktigt hunnit haft några överläggningar, men vi planerar att hitta ett datum här under våren för att diskutera en utvidgning av Öresundskommittén. Vi är långt ifrån färdiga hur detta ska se ut och hur vi är överens med danskarna och deras utvidgning. Men det är ju framförallt fokus på Kristianstad, som vi tycker är viktigt att Kristianstad kommun finns med som en av våra stora och framförallt regionens huvudstad. Men också Kommunförbundet som aktör. Och vi får återkomma helt enkelt, men jag tycker det är viktigt att säga att nu är diskussionen igång. Det finns kan man väl säga, ett utkast, råmaterial till hur en sån stadgeändring skulle kunna se ut, men vi är långt ifrån färdiga. Och vi vet heller inte riktigt hur danskarna ser på sin, så att säga, motsvarande utveckling. För vi ska ju fortfarande hålla den här balansen, att vi är lika många från varje sida sundet. Så vi har en balans i Öresundskommittén. Det pågår också en diskussion och utvärdering kring hur vi tycker den här omgörningen med förrättningsutvalg och Öresundskommittén har fungerat i praktiken vad gäller förankring och etc. Och det där tror jag kommer att behöva leda till faktiskt att vi får ha en planerad punkt på en kommunledningskonferens där vi får diskutera det här lite mer djuplodande och med lite mer på fötterna, så att säga. För det krävs ju. Jag tror det är dags för en utvärdering av hur, så att säga, Öresundskommitténs arbete har utvecklats. Många känner att avståndet trots allt har ökat i och med att man inrättade förrättningsutvalg och att Öresundskommittén bara träffas 2 gånger per år. Och det är ju inte bra. Vi vill ju stärka vårt samarbete, vi vill ju stärka integrationen, vi vill ju se till att hela Skåne är med i det här arbetet och känna att vi också äger den här frågan allihopa. Och då ska vi ju inte se till att, så att säga, tunna ut våra möten eller vårt engagemang på det sättet. Så det är vår ambition i den här diskussionen, och så får vi se vart vi landar. Och en av naturligtvis bakgrundsfrågorna är ju det som vi nu snart ska få höra om. Det är helt enkelt Själlands och Region Själlands, huvudstadens och Köpenhamns kommuns däcksdagordning. Men då, när ni har hört det, så tror jag ni kommer att förstå att det är naturligtvis deras stående invitation till oss att delta i den diskussionen. Som naturligtvis måste kopplas upp mot vårt rusarbete, mot våra andra strategiarbeten som vi håller på med. Men där vi naturligtvis har sagt att vi är intresserade av att ha den dialogen. Och sen får vi se på vilket sätt, på vilka punkter och i vilken ordning. För det är en ganska, kan jag säga, spännande tid vi befinner oss i, men ganska svår och komplex tid. För det är många olika strategier och diskussioner som pågår samtidigt. Och jag kan säga från Region Skånes sida har vi bara en ambition, och det är att försöka se till att förenkla det. Så att vi syr in allting under samma tak och inte håller på med massor med splittrade bilder och splittryschen. Några korta andra, till det vill jag också då säga att det pågår också en diskussion med både Region Själland, Region Huvudstad och Region Skåne kring då att nu ta initiativ till ett gemensamt interregprojekt för att återigen lite grann titta projektet fast Öresund. Lyfta effekterna av ESS och Max 4. Och där vi naturligtvis återigen hoppas att så många kommuner som möjligt också vill involvera sig. Men vi får återkomma om det. Just nu pågår diskussioner kring en förstudie, kan jag säga. Längre så har vi inte kommit. Men det är bra för er att veta om att den diskussionen kommer att komma. Så några ord tänkte jag säga. Ska jag säga det om Skånsledningsforum? För nu har ju vi startat Skånsledningsforum. De som inte kommer ihåg så är ju det nu vårt fantastiska skånska toppmöte där Länsstyrelsen,
Kommunförbundet och Region Skåne träffas. Har vi sagt 4 gånger per år? 4 gånger per år för att diskutera övergripande gemensamma strategiska frågor. Det första mötet har gått av stapeln och vi diskuterade då att tillsätta, då hade vi bostäder och bostadsbyggnation på dagordningen som huvudfråga. Och vi beslutade att tillsätta ett bostadsnätverk för Skåne. Och det handlar om att få upp frågorna, om debatten och diskussionen och dialogen bättre, framför allt mellan kommunerna och länsstyrelsen. Vad gäller då de byggnadsplaner som finns och de planfrågor som finns. Men också för att stärka och öka dialogen med branschen. Det vill säga både byggfirmor, fastighetsfirmor och annat för att också då komma lite fram till varför visar det sig att vi har otroligt många byggrätter klara i Skåne, men ingenting byggs i den så att säga kapacitet, eller den så att säga det behov som vi ändå pekar på finns. Vi har bostadsbrist i ganska stora delar av Skåne, inte överallt. Det finns de som sitter med tvärtomproblematiken, det är vi medvetna om. Men det är också den tvärtomproblematiken och obalansen som vi också behöver diskutera. Så vi hoppas nu att vi idag, för vi ska ha vårt nästa ledningsforum så tidigt som i eftermiddag, att nu detta är klart och igång och börjar rulla. Vi får väl se det. Vi får vilka besked vi får. Jag vet inte om du väljer att göra det. Ja. Så att det vi ska diskutera då som huvudämne idag är på ledningsforum är integrationsfrågorna. Och där har ju funnits som några få varit med på lite dialog med Migrationsverket kring hur vi ska hitta nya arbetsmodeller i Skåne. Förhoppningsvis så kan vi bli överens om att även där komma fram med lite nya arbetssätt, lite nya modeller i den diskussionen. För att förbättra även den processen mellan statliga myndigheter och kommuner och Region Skåne. Så det är ju hela fokuset på den här ledningsfrågan, det är att diskutera den typen av frågor och förbättra så att säga arbetsmarknaden. Vill du? Take over. Tackar för det. Och det var ju länsstyrelsen som står som värd idag. Rullande schema. Och det första mötet var ju klart intressant utifrån det nätverket som finns också. Jag gav mig själv ut i en debatt med statsmakterna häromdagen när det gällde att man fick påkasta sig att det är kommunerna som är bromsklossarna att det inte byggs i Sverige. Så blir man arg. Men det blev andra också, så det blev en rätt så rolig debatt. Ja, nog med. När det gäller aktuellt från Bryssel, från Lone, som då är vår medarbetare som är på kontor från Kommunförbundet Skåne i Bryssel, så finns det ett aktuellt brev som är aktuellt där som läggs ut på vår webbsida. Vissa får det tillsänt sig också, men inte ksk.se så finns det här i detta. Några korta datum här. 16 maj är nästa kommunledningskonferens. Och då kommer det att handla med att vara upplagt så att vi har en del workshop om framtidens kommunförbund i Skåne. Bland annat har vi sagt att vi skulle försöka bilda och ha ett som vi kallar för kommunstyrelseordförandeforum eller KSO-forum för att då diskutera frågor på den nivån. Och där kommer vi att så att säga vidare gå ut med information när det gäller den här kommunledningskonferensen. Så därför är det viktigt sprid till era vänner i kommunledningarna att delta där den 16 maj så vi får så bred förankring och så brett deltagande som möjligt från våra 36 kommuner. Så det är jätteviktigt. Den 25 till 27 juni då är det kommunledningsresa till Umeå. Och sista anmälningsdagen där är... När ni åker runt sånt håll. Jag tänkte att du skulle säga hur regionen då fungerar. Så vi har en sista anmälningsdag den 10 april för er som ni som tar med och anmäler. Och så blir det då Almedalen i sommar där vi då har sagt att vi ska spana så att säga. Och där medverkan kommer för vår del att handla om en skola på vetenskaplig grund. Och där kommer vi att jobba mycket tillsammans vid det här tillfället när det gäller Almedalen. Vi har fått andra invitationer också så vi får väl säga att det är bra på sätt så snabbt när man väl börjar. Och när det gäller den 15 augusti som Therese har nämnt där tidigare då med mötesplats Skåne så kommer vi att från Kommunförbundet också vara med där och delta med något pass på den tillställning som det var.
Då hade inte jag med, men jag tänkte avsluta det hela så här med att Leif Hermansson kommer fram hit och Pia stannar kvar. Och eftersom det är så att vi är här idag och vi har konstaterat och fått presenterat för oss av PO och Stefan Bengtsson om hur det är att komma till och hur det är och så vidare, så vill vi från kommunerna i Skåne, där vi då Kommunförbundet Skåne och era vägnar överlämnar till Region Skåne och till Kristianstad kommun dels en liten blomma, men också sandaler från Kommunförbundet Skåne som ska pryda sin plats. Jag ska skoja Pia som är någonstans i huset. Så jag överlämnar dessa gånger. Och lycka